och välkomna till Varannan vecka! Brrrra! Idag så tänkte vi testa att göra slime igen. Och här på sidan har vi lite ingredienser. Vi har en clear glue flaska. Vi ska göra både ett clear glue och ett fluffy. Ett clear, då har vi de här två, Elmer's glue. Sen har vi lite jättedåliga färger. Och förlåt om min tunga är blå, det är de här färgerna. Jag behövde smaka, det är typ så här. Vadå, man kan inte äta de här färgerna? Jo, det kan man, det är matfärg. Läs på den. Food color. Ja, men det här går ju inte att äta. Jo, Gör det? food color står det. Okej. Så då har vi den färgen i den här färgen vill pappa ha. Christmas red, den ser ut så där i den färgen. Sen har vi ice blue. Oj. Fuchsia. Och sen har vi Pink. flamingo pink. Sen har vi eldorado rakletter. Linsvätska. Magiska medlet Silogel som vi använde i förra videon, tror jag. Nej, förra. Ja. Body lotion. Burkar, 4 stycken. Och aktivatorn. Vill du börja med clear eller fluffy? Jag vill göra clear. Och det är ett krav att man måste ha en färg. Vilken? Jag tar den här. Oj, jag kan... Jag kör clear. Då börjar du med... Elmers. Du ska bara ha det och sen linsvätska. Bara det och linsväska. Och färg. Hur mycket sånt här ska jag ha då? Så mycket slime du vill ha. Öppna inte sådär, det kommer jättelite. Öppna så här, pappa. Jaså? Jag börjar med fluffy. Jag vill ha ett stort fluffy slime. Oj, vad mycket det blev. Så. Nu får du ta i färg. Okej. Jag ska... Ska jag färg redan? Ja, Kan jag inte ha färg efteråt? nej. All right. Annars kommer det kladda. Då tar jag röd. Jag ska ta flamingo Hur pink mycket färg ska man ha då? tills du blir nöjd. Jag ska nog ha flamingo... Nej, jag ska ha fuchsia till och med. Flamingo Kör pink. så här mycket då. Åh herregud! Är det mycket eller? Det är asmycket. Jaså? Torka av lite. Han är ju knäpp. Jag ska ha mitt rakkläder. Eldorado. Herregud, vad Christmas red. Gud vad fin den blev, ser ni? Den är liksom så här jordgubbsröd. Får jag inte blanda fort nu heller eller? Nej. Lagom takt alltid. Nej. Jag behöver lite mer lim. Jag kör den här dåliga sidan. Så Okej. ungefär. Vad gör jag nu då? Är du färdig? Ja, nu har jag blandat ut, men det är lite klumpar kvar. Ja, de ska få blanda ut. Jag vill ha min mer fluffig. Alltså. Wow, den här nu vart den blodröd. Ja, perfekt. Vill du ha den så? Ja, det vill jag. Eller vill du ha den mer röd? Nej, det går nog inte att få den rödare än så här. Är den bra nu? Ja, den är perfekt. Då ska du ha i... Om det inte formar sig så får du ha i det magiska chili-gelet. Okej. Först, du får skaka den här och ha i det. Är det aktivator eller? Yes, och sen linsvätska. All right. Och det jag tänkte ha lite färg med den här skeden. Hur mycket sånt här ska jag ha då? Typ en sprut. Brukar jag ha. Det här går inte. Jag måste alltid ta lite mer än vad Lea säger att jag ska ta. Exakt. Jag vet inte, jag får torka av den här med fingret helt enkelt. Vad är aktivatorn gjord av? Inte bara pulvervatten som vi trodde, utan det är, vad heter det? Vad heter det? Vad heter det? Jag har inte en aning. Det heter... Vad gör jag nu då? Nu har jag i linsvätska eller? Yes. Spännande. Det är nu det händer. Hur mycket sånt här ska jag ha då? Ta lite. Oj! Var det för mycket eller? Lite. Åh herregud vad fin. Wow, kolla. Måste visa den amerikanen. Kolla. Det här blir verkligen jordgubbsfärg. Kolla. Ser ni? Det här blir jordgubbsfärg. Just nu ser du som polkagris. Ja, jag är nöjd med min färg. Lea, det händer ingenting. Ska du riva hela huset eller? Får jag se? Joho, den har blivit tjockare. Då tar du lite... Nej, ta lite mer linsvätska nästan. Vet du hur mycket linsvätska jag tog? Jag tog halva burken. Ta lite mer. Okej. Alltså kolla min färg. Jag älskar den. Den är inte helt utblandad än, men... Wow, kolla pappa! Wow,
vad gott det ser ut. Kolla! Det ser ut som grädde man lägger på en tårta. Eller hur? Mm. Det är för kyla. Ja, det händer absolut nada. Då har du i... Ta lite mer linsvätska. Jag har tagit 2 aktivator. Okej. Då kör jag lite linsvätska. Nej, aktivator. Åh herregud, hur många sprutor tog du? Typ 4-5. Min börjar redan forma sig. Kolla. Alltså, jag förstår inte hur du lyckas. Jag misslyckas varje gång och du lyckas varje gång. Silligel. Silligel. Nu kör vi den hemliga ingrediensen, linsvätska. Oj, silligel. Kolla vad som händer på en gång. Oj, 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 På en oj, gång! oj, oj. Min är nästan slime, kolla. Det där är ingen slime. Det Kolla. där är bara en klet. Han är bara avundsjuk. Översjuk. Avundsjuk. Åh herregud, jag behöver mer raklödder. Nej, jag failade igen. Jag tar lite mer. Du blandar för snabbt, pappa. Är det så? Ja, men. Snigelfart är det där, pappa. Kolla, nu händer det. Ja, den här är inget skämt. Nej, jag vet. Silligel, den är riktigt bra. Gå till Turkiet och köp den. Det är Alanya. Jag vet inte vad butiken heter. Inte jag heller. Wow, alltså min är slime nästan. Kolla. Den är asjobbig att blanda. Ser Gud ni? vad gott den luktar också. Luktar på din. Den luktar på din. Den luktar asgott. Min? Nej. Ja, min är snart slime. Jag behöver lite mer linsvätska tror jag. Jag ska köra lite chili till. Det händer ingenting, Alia. Den går tillbaka till vanligt igen. Gör den. Silligelen, när den direkt kommer, då blir det slime. Nej, men blanda inte mer. Blanda tills den kommer. Blanda nu oj. tills den kommer. Ja, jag vet. Blanda nu tills den kommer. Mm. Har det kommit nu? Ja, och Nu så... slutar. Det Nu blir slutar liksom- du blanda. Nu slutar du blanda. Ja. Nu kan du låta den vara lite. Och då ska jag bara sitta här och vänta nu, eller? Ja. Min lossnar från kanterna nu. Du kan börja blanda lite. Fast blanda jättelöst. Okej. Så ja. Min är snart färdig. Kolla. Ser ni? Wow, I love it. Har den blivit en slime nu? Ja. Kolla, det börjar ju faktiskt bli slime. Jag ska ha lite mer linsvätska. Snart är min ute på bordet alltså. Nu är min ute på bordet. Du lyckades. Så, nu är min ute på bordet. Nu flyttar jag lite på ingredienserna så att ni ser. Den är inte jättestickig heller. Inte? Men vad fin den är. Eller hur? Här är min slime. Total fail. Total fail. Vet du vad det är? Pappas funkar inte. Vad gjorde jag för fel? Jag vet inte. Vet ni vad jag gjorde för fel? Kommentera gärna. Lite mer aktivator. Vet ni vad jag gjorde rätt? För den här funkar. Vart den bra eller? Den vart asmjuk. Lite overactive då. Är det så? Jag måste ha lite. Den poppar nice. Mm. Den pokar riktigt nice. Men den är väldigt sticky. Ja. I need more raklödder. Shaving foam. Den är så fluffig alltså. Går inte att förklara. Och färgen är så bra. Fail. Jag fattar inte. Jag gjorde allting by the book. Och ändå så failar den. Och mini slime. Får jag känna på den? Ja, jag ska bara ta lite. Med mina varma händer. Gå och lägg Men sig. vet du vad? Det är så här. Lite linsvätska på händerna. Den är väldigt överaktiverad. Okej, får jag känna? Åh, gud vad skön den var! Men jättestickig. Dra den lite här. Min silverjet. Det hjälpte inte. Fett.
Men gud vad så här mjuk och skön den var. Dina händer är så varma alltså. Nästa gång du får lägga dina händer i kylskåpet. Innan vi börjar. Ta det här ifrån mig. Det är någonting med dina händer. Så. Försök få bort det mesta. Ja, pappa för nummer 1. Fail. Big fail. Nummer 2 för mitt nummer 1 blev jättebra. Stretchig. Jättefin färg. Alltså den ser helt ätbar ut. Nej, inte clear glowet i alla fall. Men fluffy. Så, jättestretchig, jättefin. Jättebra. Och så ska vi bara testa om den pokar. Den pokar bra. Den var extremt skön att hålla i. Det känns som luft i princip. Ska vi köra nästa? Okej. Då ska Alia göra en clear. Vilken färg jag ska ha i flamingo pink. Och jag ska göra ett fluffy. Se om jag lyckas den här gången. Ska du inte tvätta dig själv? Vilken färg ska du ha? Du har blå och den färgen jag... herregud! Var det mycket eller? Den kommer bli jättestor. Ska jag ta mer? Nej, mindre. Häll tillbaka. Nej. Alltså det är asmycket. Så. Du får antingen ta Fuchsia Blue, Christmas Red eller blå. Den. Då tar jag blå. Mm. Ska du smaka på den här eller? Ja, gör det. Hur smakar den då? Du kommer bli helt blå om tungan. Jag smakar inte alls gott. Du är helt blå läppar. Nej! Och tänderna. Hela munnen. Okej. Nu kör vi lite clear här. Ser ni clear? Jag tar väldigt mycket också. För jag vill ha mycket. Jag ska alltid överdriva. Och herregud vad mycket det är. Oj, titta på det här. Och vad mycket du tog. Så kör vi den här flamingo. Jag vill inte ha så jättemycket för jag vill att min ska bli så här. Blanda tills all färg är borta. All färg borta. På kanterna också är det. Ja, då kör du i den. Aktivatorn. Kör jättemycket linsvätska för Hur den. mycket sånt här ska jag ha då? En eller tre sprutar. Kolla, den börjar redan forma sig lite. Nej, det gör det inte alls. Den var svår va? Va? Fast lite till. Vi sa chili. Den magiska chili-gelet. Mycket också. För den här verkar inte vilja forma sig. Oj, nu är den färdig. Den är färdig, pappa. Kolla. Nu är min färdig. Va? Fick du slime? Ja. Jag fattar inte alls. Okej, vad gör jag nu? Får jag se? Nu är Du den så måste ha här. mer rakludd. Nej, nu ska du ha linsvätska. All right. Min är färdig snart. Ser ni? Ja, den börjar verkligen bli slime nu. Hur kunde jag misslyckas? Du hade nog för mycket. Elmer's glue kanske inte är så dålig. Det kanske är mig det är fel på. Jag vet. Det känns nästan som det. Snart är den här redo för bordet. Använder jag verkligen clear glue? Nej, det här går inte heller. Jo. Nu ska du i med raklödder. Den börjar redan forma sig lite. Mer raklödder, pappa. Mer raklödder. Jag kan snart ta ut den här på bordet alltså. Överdrev jag igen eller? Ja. Jag vet varför du misslyckas. Varför? Du överdriver. Ja men det är bra, då vet de vad de inte ska göra i alla fall. Eller hur? Det kanske du får göra. Om det går. Nej! Silvergellet! Är den öppen? Som tur är. Hoppas jag inte. Då är den slut nu. Oj, kolla vad lite det är kvar. Oj. Får jag se? Måste jag ha silvergel i det här eller? Blanda tills allt raklödder i. Allt raklödder är i. Det är så här mycket i oss. Det var för att du tog som överdrivet mycket lim. Börjar det forma sig? Alltså halva ramlar ju ut. Alltså när jag börjar blanda med till silvergellet, då blir det liksom så här en korv. Vill du byta
häll överallt i den här. Vad är det här? Nu så. Kolla, vad är det här? Oj, jag kan röra det. Jag vill ju liksom göra ett stort slime. Inte en sån här pytteliten. Som jag har gjort nu, som jag har lyckats med. Helt otroligt. Den är för stickig för att hålla i alltså. Ska jag ta det med mina varma händer? Snälla gör det. Vätska. Linsvätska. Min är snart redan på bordet alltså. Nu är jag på nu är min redan på bordet. Den är inte alls clear. Konstigt. Boom! Vadå, vad är clear? Clear är genomskinligt. Ja, men du kan inte vara genomskinligt när du har färg i. Jo, men det blir ju det över typ 3 dagar. Den är as. Kolla här då. Kolla här då. Blanda då. Va? Ja. Nu börjar det hända grejer. Skulle vara kul om vi gjorde en video där liksom jag inte sa till dig vad du skulle ta i. Och jag fick bara göra allting själv, eller? Ja. Då hade jag failat direkt. Du, den här är nog redo för bordet. Nej. Nej, det är den inte. Mer raklödder. Kom till pappa. Mer raklödder. Nej, inte bordet än. Inte? Nej. Är du knäpp? Med raklödder? Ja. Vet du hur mycket raklödder jag har haft? Eller? Ja, men mer raklödder. Den här är så skön alltså. Jag har aldrig känt ett sånt här skönt. Ja, det här förstår inte du dig på, kan jag säga. Det här känner jag på en gång att den här är... Det har det gått när du har känt. Kolla på det här. Oj, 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 oj. Lite stickig kanske. Lite! Åh herregud! Ja, men vänta, det släpper. Jag måste bara jobba upp den lite grann. Och min har blivit asbra. Är du med, eller? Kolla, ser du? Ser ni min? Min är färdig. Alltså det här... Det är totalfilen. Kan du lägga lite linsvätska? Linsvätska. Tack, tack. Kolla min är färdig. Inte alls. Så du klarade att göra med båda Ja. och jag klarade inte med någon. Jo, den där. Kallar du det här bra, eller? Jag har med silvergel, pappa. Vad hände med mina händer? Jag vet, det kommer inte gå bort på några dagar. Skämtar du, eller? Och inte det där i munnen heller. Nej, jo det går bort. Nej. För det har gått bort i din mun. Vad har det? Ja, du är inte blå längre. Inte alls bra. Nej. Okej, ändå så. Men det där på händerna, det kommer gå bort om typ en halv vecka. En vecka. Så du menar att jag ska gå till jobbet? Så händerna, eller? Det går inte att tvätta bort. Mina händer är helt rena. Den där blåa färgen är hemskt. Silvergel. Så här ser mina händer ut. Silvergel. Är du beredd? Ska vi ta hela flaskan? Nej, ta lite grann. Oj! Oj. Blev den bra? Så jag tror nog jag kan börja fixa pappas röda. Det får vi göra sen. Okej. Ja, jag är totalt sämst på att göra slime. Jag klarar det är en sak som är båda. säkert. Jag ska visa er. Pappas första röda clear, fail. Total fail. Pappas andra fluffy, fail. Fail. Min första fluffy, total jättebra, förutom lite överaktiverad. Hur vet man att den är överaktiverad? För den spricker när man stretchar den. Okej. Min andra, min clear, blev inte alls clear, jättekonstigt. Men ja. Jag tycker inte det är så konstigt att den inte blir clear när man har färg i den. Men man ska ju ha färg i clear. Din blev ju clear. Min är inte clear. Joho. Tycker du? Ja. Om inte jag hade haft mer färg när den hade varit tvåligt så hade den varit clear. Men min blev bra. Är du färdig med din? Är du nöjd? Ja, spindelnätet. Är vi färdiga med den här videon? Ja, Okej, vad bra. Då syns vi väl i nästa video. det gör vi. Hej då! Hej då! Wow! Kolla, fint.